Genom att använda fraser som "tomma tunnor skramlar mest" jobbar Per Evert på att framställa fysik och annan naturvetenskap som platt och grund och gudstro som djup och insiktsfull. Evert skriver: "I försöken att avfärda gudstron jämförs Guds existens regelmässigt med påskharen, jultomten, gåsmor och andra varelser vars existens ingen filosof någonsin hävdat. Ett sådant påstående syftar inte till att säga att Gud inte finns. Det syftar till att förklara hur irrelevant man tycker att Gud är. Som icke-troende tar jag inte större hänsyn till Gud än till jultomten i min vardag. Precis som när någon annan som kanske tror på Gud inte tar större hänsyn till jultomten än till påskharen i sin. Att förklara för en gudstroende att man inte tror på tomten är ändå inget vidare taktiskt, eftersom det faktiskt finns personer som uppriktigt tror på Gud och då känner sig reducerade. Men det är också viktigt att apologeterna åtminstone känner till hur förutsättningarna kan se ut hos en person som är naturalist, skeptiker och ateist." Vidare skriver Evert: "Flera företrädare väljer det retoriska stickspåret att även kategorisera kristna som ateister i förhållande till Oden, Shiva, Zeus, där den enda skillnaden är att ateisten lägger till en gudom att inte tro på. Detta är mycket bättre eftersom filosofer hävdat deras existens, och exakt detta efterfrågade Evert i sitt föregående citat. Utan att gå in på varför så avfärdar nu Evert sig själv genom att bemöta detta med en anklagelse om att medvetet missförstå eller förlöjliga ateismen som filosofisk grundhållning. Precis som att hänvisa till jultomten kan man syfta till att förklara hur dåligt läget är genom att presentera något som en gudstroende själv inte tror på, men denna gång görs det med hänvisning till andra, ursäkta ordvalet, riktiga religioner. Och det var precis det som Per Evert efterfrågade. Men förlöjligande eller inte, om man verkligen är intresserad av huruvida Gud finns eller inte, är frågan om respekt ytterst sekundär. Put up or shut up.